plus. Där så höger först och vänster 4 plus här, 120. Höger 5 minus 60. Höger 6, 50. Vänster 5, upp till höger 5 minus över krön 100. Vänster 5, 40 till vänster 4 plus, nyper 2 i väg 5. Det är smalt, 80. Höger 5, upp 50. Höger 4 minus över krön 100. Krön 60, vänster 6 över krön, nyper till sten, vänster 4 plus 100. Krön till krön 150. Höger 4 över lyft 150. Höger 3 minus 60. Till vänster 5 minus 100. Även har rakt iväg. Höger 6 över krön 200. Vänster 2 minus öppnar 100. Vänster 6 upp 50. Lyft vänster 3 minus halvlång och nyper. Alltså vänster 3 minus halvlång öppnar och nyper. 60. Höger 5 minus över krön halv och lång. Nyper 120. Vänster 4 minus över krön 120. Höger 4 minus över krön smalt och nyper 80. Vänster 5 över litet krön till vänster 4 över krön till höger 1 i vägskäl. Smalt och upp 50. Vänster 2 minus 50 över krön. Höger 4 minus över krön till vänster 6. Krön i höger 5. 40. Vänster 2 minus 50. Litet krön och öppen höger 1 över krön. Och smalt. 40. Vänster 5 minus 80. Höger 4 minus över krön i vänster 4 plus. Nyper och krön och omgående öppen höger 1. Till öppen vänster 1. Krön och genom om öppnar och nyper. Omgående höger 2 förbi skylt. 60. Höger 5 minus 50. Vänster 6 över krön 50. Höger 4 över krön 50. Ja. Vänster 4 krön ner till höger 5 minus till vänster 5 minus 40. Lyft och lucka ner till vänster 2. Den är lång och nyper till höger 5 över lyft. Ner 50. Höger 5 ner över krön och 50. Vänster 4 minus öppnar och nyper 2. 40. Höger 4 minus krön ner och höger 3. Vänster 5. Ner 50. Vänster 2. Ner till höger 2 minus halv lång. Och vänster 2 plus. 40. Höger 3 minus och vänster 2. Krön ner 80. Höger 5 minus. Ner till vänster 5 minus. Ner 100. Höger 4 minus över lyft. Och vänster 2 plus och hård. 120. Höger 5 genom bom till... Ja, det var svårt.